Allihopa och välkomna till en helt ny video med mig. Kolla vad klockan är, den är 2017. Det står någonstans där, ni ser. Idag ska vi spela Blue, det här spelet. Ni vet vad jag snackar om. Blooms, Lide, Battles, något sånt. Men nu ska vi köra. Jag råkade radera appen och köra igen. Men vi kör! Quick play. Okej. I alla fall, nu... Quit. Vi får quitta, jag vet hur man gör. Bla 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 bla, quit. Yes. Okej, nu har redan det gått en minut av videon. Nu ska vi köra en match. Äntligen. Oh my god. Vad säger jag? Oh my god. Okej. Vi möter. Jag brukar ha dem här inne. Och sen tar jag en bonus. Nej, inte den. Ja, den. Host. Nu ska vi spela. Bra. Nu kör vi äntligen. Ni hör att jag knackar på kameran. Nej, micken. Vi får börja sätta spikar där. Och sen får vi sätta en sån. Kolla. Den där vinner mycket. Den där är bra. Vi får göra så. Jag är lite... Vad gör han? Den som jag möter. Oh my god. Jag kan vinna det här. Jag vinner det här. Lätt. Bäh. Jätteroligt game. Jag vinner. Yeah. Men nu sätter han sin första sån. Okej. En apa satte han. Jag heter Player. Okej, men den här ska vi uppdatera mera. Det får vi inte. Va? Kolla hur bra min är. Den sån där. Den där grejen. Yeah. Den slukar allt. Det där kostar 7000, den där uppdateringen. Och då får vi vänta tills 7000. Den där spelaren som jag möter har 100 liv. Han har bananfarm! Nej, det hatar jag. Jag gillar inte bananfarm. Jag vinner jättelätt med den där dammsugaren. Min dammsugare får det win. Lol. Det är alltid lol. Men 7000 för den där uppdateringen. Då får vi en högsta uppdatering på något. Yeah. Nu vinner jag. Men nu händer något med ballongerna. Oh my god. Mina spikar. Okej. Nu får vi snart uppdatera den här. Den där grejen kan ha många bollar i luften. Om man får säga så. Om man säger så. Nej, inte heal-grejerna. De där. De kommer vara där för evigt. Varför nej? Heal-grejer. Hatar dem. Men jag vill ha den där uppdateringen. Som kan ha för den snart. Varför heter jag Playerns? LOL. Yeah, den här ska vi snart ut
uppgradera, inte utsassera. Lol. Han uppdaterar sin bananfarm. Nej. Nej, kan de ta camo-grejerna? Nope. 1000 till bara. Sen kan jag... Ja, ta den där supergrejerna. Så... Jag hoppas det är en bra uppdatering. Jag bara uppdaterar när jag vill. Hur lyckas han med så mycket? Okej, nu kommer jag för att du förlorar. Nu kör. Den där uppdateringen var så där. Nu när det kommer så mycket. Men... Okej. Det där var dåligt. Vi får kanske uppdatera den och där. Okej, nu förlorar vi. Men det var nog allt för den här videon. Hej då, men prenumerera, gilla, kommentera, så hej då!